HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Det är dags för säsongens första match när HV71 ska åka till Malmö och möta Red Dogs där nere. Tommy Samuelsson, ja, äntligen säger jag. Hur känner du? Ja, nej, men så är det givetvis. Det blir ju, nu har vi 8-9 pass i benen. Så det känns som att det kan vara läge att spela nu och få lite mer kött på benen. Vad förväntar man sig av en första match för säsongen? Man vill ju se det vi har tränat lite grann på, lite struktur i, framförallt i spelet utan puck. Sen vet vi att det kommer att vara små detaljer som inte stämmer med timing, med puckkontroll och sånt där. Men just att man lägger manken till lite grann i spelet utan puck. Det är ju ganska stora förändringar i truppen sedan förra året. Hur liksom börjar de hitta varandra ute på isen på träningarna, tycker du, eller hur ser det ut? Ja, men vi har försökt att vara tydliga med liksom att hålla ihop och inte växla för mycket de här 8-10 passerna. Sen kommer det säkert kanske att bli förändringar i framtiden. Men just på grund av, som du säger, att det är ganska mycket folk som är nytt, så försöker jag liksom att få igång kommunikationen och känna att de ändå på något sätt kan skapa någonting för framtiden. Ja, liksom, hur tänker du när det gäller coachningen så här, första match och så här, rullar du på mycket eller hur? Hur tänker du när det gäller coachningen? Nej, det är samma sak där. Vi måste vara tydliga där också vad vi vill med coachningen när det gäller powerplay, PK och allt sånt där. Ju tydligare, ju tidigare du kan vara, desto bättre. Så det kommer att bli matchcoachning. Det kommer inte att bli något socialt så sett, utan det är klart att vi vill se alla över tid. Men det kommer också bli tydligt hur vi vill spela, hur vi vill coacha laget. För det är samma sak där. Många är nya för oss. Och tvärtom då, så jag tror att det är jätteviktigt att man är tydlig. Förändrar du någonting liksom utan att gå in på detaljer och sådär, i spelidé när ni är hockey, allsvenskan kontra SHL nu, Tommy, eller hur liksom ser du på HV-spelen kommande säsongen? Ja, grundfundamentet är det samma, sen är det ju att justera och finjustera lite grann beroende på vad man möter och sånt där, men i stora drag försöker vi att fokusera på det vi ska göra, och gör vi det sen hyfsat bra så förhoppningsvis så räcker det till poäng också. Första matchen då, Malmö, ja, motståndarna, vad vet de om dem, Tommy? Nej, inte mycket. Inte mer än att man följer som alla andra vad som händer och sker under sommarmånaderna då. Men det är ju ett gediget hockeylag och ett bra djup i sitt lag. Nu får vi kolla lite mer tid på sig från start i år, så han har kunnat säkert satt en prägel på ett annat sätt. Några spelare borta i premiären, en ganska bred trupp som gör att ni kan åka liksom med fullt magasin då? Nej, men det är ganska bra. Vi är ju 14 forwards och över 7 backar, när André är borta och Torp är borta. Totalt sett 9 annars då, men det känns väl som att vi behöver inte forcera någonting om man känner lite småskavanker. Så det är ju någon som vilar imorgon. Kör hårt nu då. Ja, vi ska försöka det. Vi ska in i Malmö stadion också. Lite gamla minnen därifrån. Ja, det blir lite roligt. Ja.